Vi befinner oss på Gallkullen, eller Tingbergskulle, strax söder om Lödöse. Det här var länge traktens avrättningsplats, men idag syns ingenting av de hemska scener som en gång utspelat sig här. Men går man runt här på platsen så ser man små hålor lite här och var. Och det är den sista viloplatsen för några utav alla de som en gång mött döden här.